Andersson, Evgen Westlund har just nu de tre finalbiljetterna. Evgen och Westlund har alternativspåret kvar. Ja, då får han smaka på samma medicin här. Westlund gör en likadan omkörning, kanske. Och så rullning på det. Evgen. Ja, oturen fortsätter. Hård fight med Westlund som går på insidan. Stöter ihop, han får en sladd, glider ut och rullar lätt över kanten där. Ja, det är flera orsaker, framförallt att se att föraren är okej, vilket han i 99% av fallen är i en sån lätt rullning. Vi ser fighten, Westlund på insidan. En fair fight, det är hårt, det är axel mot axel. De fortsätter fighten och där får han en knuff till, ofrivilligt av Westlund vill jag påstå. Det är han själv som orsakar den i sladden, det ser vi här nu på de här bilderna. Han blev lite överoptimistisk i situationen, Sondre Evgen. Stor dramatik här i den första semifinalen i Supercar Lights. Ja, det har varit situationer under hela dagen under